Rekonditioneringen har ju hjälpt oss att integrera hållbarheten på våra avdelningar. Och det gör ju att vi kan upptäcka skadorna i ett tidigare skede, och det ger ju bättre planering till lägre kostnader och högre tillgänglighet. Vi får en flexibilitet både på pris och leveranstid, samt att vi blir uppskattade av produktionsavdelningarna när vi kan ge alternativ till kostnader och leveranstid.